hoppa C6. Får du fisk direkt? Vad är fin! Nej, jävlar, jag missade den där. Då får jag fälla på. Dansken där, den viken. Ja, med en stor jävel upp här. Jag tänkte ner till botten. Den är dragkedjan alltså.
se på något sätt. Du tar det. Nej, inte så. Dagens. Härligt. Bort. Det är hela jävla papper i mun. Ja. Man kan tuppa här utan att skada dem som får vandra. Jag tappar han. Det blir mjukt att ta brödningar. Vet du varför det hugger så bra för det? Det var ju fint väder på sex. Jag har fått nu 3 borrar i sjön på inte ens 5 minuter. Thank you.
större. Ja, han var efter, va? Och igen. Är det någon storlek på dem eller? Jag tänkte säga det ingen. Vad säger den? Det gör du ju andra för. Kul! Kolla om du ser precis när du kommer till vattenrogen där. Så det här gummiskott när jag skickar bil. Jag poppar den liksom. Ska du gå dit då? Jag tänkte att du skulle följa kanten bort här en bit. Gör det. Ja, det är ju där runt om här sen. Nej, Brage kommer flygande snart nu. Det är väldigt blöt om fötterna. Det är väldigt blöt om fötterna med. Stenen där. Så är det fiskigt. Sen ser du där borta, den där, där det är väldigt vindstilla. I den där viken som är där typ. Jag har sett några vart här. Var det? Jag undrar om jag ska störa på en spinnare. Härligt. Har du kvar den?